inte en jätteotäck känsla. Jag kan säga att det känns väldigt obehagligt att stå här ute. Jag vet inte hur jag ska komma ut, jag vill bara ut härifrån. Skräcken bara byggs upp när man har de här stegen. Så det finns en del bevis för fenomen som vi inte riktigt förstår idag. Vi går in och försöker hitta bevis för det paranormala. Du ska göra. Nej, seriöst. Jag har fått tryck mot alltså, så här, huvudvärk varje gång jag har kommit upp här. Jag vill gärna ha bevis innan jag tror på dem. Nu hör jag röster igen. Ja. Ett av de obehagligaste ställen jag har varit på. Och så just det här, att höra stegen.